Nu har vi ett nytt gäng i Radio Krokoms studio. Här sitter Lil Camille and the Rattletone. Och ska säga hej till Lil Camille som sitter här. Välkommen hit. Tackar. Nu får du berätta, vad är det för grabbar du har med dig här? Ja, det undrar jag med ibland. Varför har jag med mig de här? Mm. Nej, det är, vi är 5 stycken totalt. Började som 3 stycken. Trio utan trummor. Sen tillkom Hasse här på trummor för, vad var det? Kan det vara 1,5 år sedan någonting? Ja, det är det nog ungefär. Och sen fick vi med oss Andreas här av en händelse för lite drygt ett halvår sedan. Och vi har inte spelat i några band liksom innan eller så, utan vi är helt gröna allihopa. Så det är lite roligt, tycker de flesta, att det inte är folk som man känner igen sedan tidigare och så. Mm. Hur kom det så att det var just rockabilly då? För mig personligen så är jag uppväxt med det. Och det är väl det som gäller för de flesta av oss. Mm. Och du har hela tiden utökat bandet. Varför har du det? Varför var du inte trygg med den trion? Ja, de finns ju fortfarande med. Så att, det är väl inte de det är fel på. Nej, men vi kände att den konstellationen som vi hade då utan trummor var kanske inte, det passade inte riktigt med våra ambitioner. Vi ville gärna spela någonting som vi ligger mer åt idag än vad vi gjorde då. Så att då, vi kände, vi körde så ett tag och det gick ju jättebra. Liksom. Det vart ju en liten succé där lokalt och sen började det sprida sig också då utåt i landet. Men sen kände vi att nej, det är nog kanske dags för någonting nytt eller så. Och sen fanns bara Hasse där av någon anledning. Mm. Nej, du är noga utvald. Mm. Ja, det krävde sånt lite tjat. Ja, nej, från vår sida. Men, och sen körde vi på så ett tag också, men sen bara så fick vi någon idé om att fasen om man skulle ta en till gitarrist kanske. Och sen så hade vi liksom, vi hade i princip bara diskuterat det lite löst och sen sprang vi på Andreas under en kväll när vi själva var ute och spelade. Mm. Så var han och tittade på oss och ett annat band då. Och sen var det Krippa här som spelar kontrabas, han rökt tag i honom direkt och han vart vi nästan medlem på samma kväll i princip. Vi hade inte så stort talan, det var liksom bara, nu, kom nu, testa så får vi se, det här kommer säkert gå bra. Och det gjorde det. Hur kommer du utöka det ytterligare då? Du fattas med någon pianist, va? Ja, precis. Jag funderar lite på det. Men alltså, det går ju inte. Jag menar, det finns ju bara 5 platser i en bil. Och det är så mycket praktiska grejer. Nej, men det... Jag har funderat, men jag vet inte. Jag vet inte riktigt. Som det ser ut nu så är vi nog ganska nöjda. Mm. Som där. Men sen får vi se vad vi känner för om ett år. Mm. Vi har ju verkligen... Det har ju hänt så mycket sen vi började. Tills nu. Det är ju inte alls samma band liksom. Det har ju hänt så jättemycket på vägen så man vet aldrig. Du ser ju inte lyssnarna här heller, men du är väldigt vacker klädd. Är du klädd så här alltid eller är det bara dagen till ära? Nej, jag går så här varje dag. Du gör det? Ja. Mm. Ja, vi har ju liksom valt den vägen lite att köra på det här autentiska lite. Att man försöker dra det så långt man kan. Mm. Och då kommer ju kläder in också. Och sen media också, jag fick se en singel av er som ni hade gjort. Och då pratade jag om en sån där hedlig gammal vinylsingel. Mm. Mm. Ni kör hela vägen ut så att säga med även lite old time när det gällde. Ja visst, ja. Det måste man göra. Mm. Törs man då fråga hur ni har spelat in det där? Är det inga digitala saker som har varit med då? Nej, det är inte. Nej, bandspelare. Det, ja, faktiskt. För rullbanden var trasig. Så. Jaha. Nej, det är en väldigt primitiv inspelning egentligen hos en kompis där nere i Kallinge, Ronneby, där omkring. Så det är liksom inga avancerade grejer så. Det är ju lite prylar av den äldre modellen. Mm. Men vi ska väl förhoppningsvis börja jobba på skivan, eller vi har börjat jobba på skivan, det är jag som skriver låtar och sådär till den. Mm. Och sen, men det handlar ju om den här rullbanden då nere i Ronneby, att den ska bli lagad, så vi kan spela in full längden. Ja, om det finns några reservdelar till en sån fortfarande. Ja, det är ju lite det som känns. För att hålla på att spela in en skiva på det viset som vi gjorde singen, det skulle ju ta år. Det går liksom inte. Vi var nere 2 vänder alltså, för att när vi fick liksom resultatet då efter första inspelningen så bara nej, vad är det här? Det var inte alls så här det lät i studion. Nej. Så då var det ju bara så här att hitta en paniktid liksom, eller så åka ner igen och stå och traggla i ett dygn i sträck i princip. Och som sagt, spela in en skiva, en hel full skiva på
sånt sätt det känns ju lite sådär. Så att, helst ska det finnas fler kanaler tills dess. Så vi får se när den där rullbanden blir klar. Men vad gör man inte för konsten? Ja, precis. Mm. Men då säger jag tack för att ni kom hit och ja, lycka tack. Till ikväll. Och vi ska lyssna på en låt som heter Let Me Know. Och den hade du skrivit själv, sa du? Ja. Mm. Då ska vi lyssna. Tack för att ni kom. Tack. Hej då. Tack. Before the clock strikes eight.